Kära studenter, nu ska vi prata om något som ligger mig väldigt varmt om hjärtat. En av mina favoritplatser på jorden. Där finns vare sig parasolldrinkar eller solsken, men dock handsprit och starka lysrör. Jag talar naturligtvis om akutrummet. Många tycker det är läskigt att ta larm på akuten, men där håller jag inte riktigt med. Jag har stått ensam inne på rum eller i korridorer med patienter som kraschat, och det tycker jag är läskigt. Men jag har aldrig stått helt ensam i ett akutrum. Här samlar man kompetensen, man har utrustning och utrymme och man blir inte lika förvånad och överraskad om patienten plötsligt försämras. Detta gäller även trauma och vi ska prata om när man ska ta traumapatienter till akutrummet och hur arbetet går till där. Alla sjukhus har något form av akutrum och det kan se lite olika ut. Här har vi till exempel en bild på akutrummet SUS Malmö. Snyggt, modernt, flashigt, nytt. För er som föredrar en lite mer retro look så har jag även en bild på Lunds akutrum här. Vi ska nu fokusera på arbetet i akutrummet under traumalarm. Allt detta finns noggrant reglerat i traumamanualen. Det är en online-manual som uppdateras kontinuerligt. Och den går enkelt att hitta om man söker på traumamanual Södra sjukvårdsregionen. Jag ska nu gå igenom det mest grundläggande i den. Först och främst så finns det olika nivåer av traumalarm. Vi har traumalarm nivå 1 som utlöses vid påverkan på ABCD samt vissa specifika skador. Sedan har vi traumalarm nivå 2. Där har vi inte påverkan på ABC, men vi har en skademekanism som föranleder traumalarm. Sedan har vi barntraumalarm som är ett barnanpassat larm och det kan vara ABCD-påverkan alternativt specifika skademekanismer. Kriterierna för vilket larm som ska utlösas finns beskrivet i traumamanualen. Det ser ut så här, om ni är intresserade så kan ni pausa och läsa eller så kan ni hitta det i traumamanualen. Vad skiljer traumalarm nivå 1 och 2? Jo, i traumalarm nivå 1 så förväntar vi oss allvarligare skador som kräver snabbast möjliga åtgärder. Därför mobiliserar vi massa resurser. Vi har IVA-jour och anestesipersonal tillkallas, även kirurgens husjour, ortoped och till och med kurator. Och sen står röntgen och OP standby och väntar. Vi arbetar dessutom som ett traumateam med en parallell undersökningsmetod. Vid traumalarm nivå 2 så använder vi bara de resurser som redan finns på akuten. Men det kan såklart uppgraderas till ett nivå 1-larm om vi under resans gång misstänker att det är allvarliga skador. På SUS är det alltid kirurgens husjour som är PAL för patienterna vid traumalarm. Och kirurgen har ansvar för patienterna under de första 24 timmarna. På SUS är det även kirurgens husjour som är teamleader. Naturligtvis kan någon annan stå teamleader också om de har den kompetensen. Och det är då för att kirurgen ska kunna få en mer hands-on-möjlighet. Det finns till exempel sjukhus som har medicinjouren som teamleader på traumalarm. Vi ska snart titta på några filmer som handlar om hur man tar hand om traumapatienter. Hur det går till att ta hand om en patient som inkommer som är traumalarm nivå 1 finns visserligen beskrivet i traumamanualen, men det är inte helt lättförståeligt. Ni ser schemat här. Om ni vet hur man ska tolka det så går det ju bra, men det är lite svårt och inte helt lämpligt för en introduktionskurs till trauma. Den första filmen är från Uppsala. Hej och välkomna allihopa. Jag heter Fredrik Linde, jag är traumaledare. Kan T1 presentera patienten? Då får vi in en oidentifierad man, en påkörd fotgängare. Ambulansrapporten in är att han har fria luftvägar. Andningsfrekvens på 34. Saturerar sig på 92-94% på 100% ventimask. Har en puls på 130. Palpabel radialis puls. RLS 3. Klagar över smärta på höger ben. Och vi har gjort alla check inför traumat här på akutrummet.
Jättebra, då tar vi en presentationsrunda. Kan du börja? Kristina, röntgensjuksköterska. AGT, röntgen. Christian, thorax. Marie, T1. Gustav, kirurg. Magnus, narkosläkare. Mia, narkosköterska. Vinod, T2. Mattias, ortoped. Gry, undersköterska, T2. Jenny, undersköterska, T1. Och så kom neurokirurgen precis. Bra. All utrustning. Har vi uppdukat traumagaller? Ja. Thoraxdrän? Ja. Några andra saker som behöver påpekas? Har vi svår luftvägsvagn? Den är framkörd. Jättebra. Okej. Men då har vi nog allt för att komma igång. Hallå, hallå. Hej, hej. Fredrik Linde, traumaledare. Varsågod. Ja, man påkört på 70 sträcka. Får lite problem med luftvägen nu här på slutet. Saturesen 94% på mask. En frekvens på 140 regelbunden radialis. Tryck på 90. Och RLS-3, men jag tycker han börjar sjunka lite grann. Infart vänster armväck. Det pågående ringer. Hade han bättre medvetandegrad när ni hittade honom? Jajamän, det hade han. Okay. RLS-2-3. Okay. Mm. Och infarter? En infart, vänster armväck. Okay. Har ni gett några läkemedel? Inga läkemedel förutom vätska. Någonting annat vi behöver veta? Nej, inte, vi vet inte så mycket, men vi har ingen identitet på. Okej, stannar ni kvar lite så tar vi och flyttar över. Bra, då flyttar vi över. Alla med? Ja. 1, 2, 3. Så tar vi bort båden. Vi har en snarkande andning och en sjunkande medvetandegrad här. Jag tycker vi intuberar. Okej, förbered för intubation. Då klipper vi kläder och släpper loss lite från brädan här så länge. Ja, ja, vi har en öppen sårskada här. Kan vi få hit lite kompressor så vi kan trycka där på en gång? Skulle vi egentligen ha lite koksalt också, men det... Bra. Du kan ge dem till Mattias så kan han börja där. Mer koksalt. Oj, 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 det där verkar göra ont. Emil sticker fram här. Vi lägger tryckförband här på öppen femurfraktur. Du lyfter benet. Hur går det med förberedelserna inför intubation? Börjar vi få fram grejerna? Kanske vi kan göra så att neurokirurgen får titta snabbt på pupillerna innan vi söver. Medelvida liksidigt reagerande pupiller. Vaknadsgrad. Ta bort det som gör ont. Ta bort det som gör ont. Ta bort det som gör ont. RLS-5. Okej. Okay. Ja, då har vi definitivt indikation att intubera, så då gör vi det nu. Bra, då tar vi bort halskragen. Om du stabiliserar huvudet så känner jag igenom halsryggen först. Jag håller halsryggen. Ingen instabilitet, felställning eller misstänkt fraktur i medellinjen. Ingen svullnad heller paravertebralt, känns det som. Det känns bra. Jag stabiliserar för dig om du ska intubera. Ja, då söver vi. Propofol, fentanyl, oxylocurin, RSI med krikoidtryck.
I första hand vill jag ha laryngoskop och tub. I andra hand videolaryngoskop och laryngsmask. Klart att söva? Mm. Det är klart, jag stabiliserar. Då ger jag propofol. Ja, varsågod. Propofol givet. Ta krikoidtryck. Vill du ha det? Ja, krikoidtryck tack. Och så tar vi selo. Ja, varsågod. Selo givet. Ja, då behöver vi få effekt av läkemedel. Laryngoskop tack. Ja. Okej, jag får imma på tuben. Ja. Och kuffar. Mm. Precis. Och vi får entidalt koldioxid. Ja. Halskragen på igen då. Kan jag släppa krikoidtrycket? Du kan släppa krikoidtrycket. Jag håller halsryggen. Och igen. Bra. Då undersöker jag thorax. Ja, har vi sidlika andningsljud? Det är sidlika andningsljud. Då är tubläget bekräftat. Ja, då är vi nöjda med A just nu. Ingen instabilitet på vänster sida. Ingenting som krepiterar på höger heller. Thorax känns stabilt. Vi har skrapsår på höger sida fram. Liksidig andningsljud. Jag ska perkutera igen. Perkussionstonen är bra. Inga synliga skador i axillerna. Insufflera. Inte där heller. Insufflera. Bra. Det är fortfarande liksidig andningsljud, inga rassel. Fortsätt. Bra. Jag är nöjd med B. Saturation. Okay. Då vill jag ha en sond och en Thomas Tube för att fixera tuben. Tack. Bra. Då är vi klara med B. Då går jag över till C. Vad är blodtrycket? Har vi två infarter? Vi har bara en, va? Då behöver vi sätta fler infarter, försöka få in det. Vad är blodtrycket? Blodtrycket är 85 systoliskt, ser ut som. 85 eller 55. Ja. Just det, du har vanligt traumaprovet. Jajamän. Patienten är mjuk i buken. Möjligen något distenderad. Ingen peritonitretning. Det är någonting här nere som... Ja, men det känns ganska bra. Ska vi känna på bäckenet också? Ta ortopeden till det. Ja, det känns instabilt det här. Instabilt? Måste vi stabilisera. Ja. Tar vi samsling? Det är jättesvårt med kärlen. Får du ja, nej. Det är inget. Har vi samsling? Ja, kommer. Ja. Det är svårt att få infarter. Vill du att den ska borra eller? Ja, vi får sätta en introsiös. Ta den i övre extremitet i så fall. Så ska vi slida den nerifrån? Ta fram för två på en gång. Då måste vi ha hjälp att lyfta benen. Ja. Vi kommer in med det. Då lyfter vi där. Första inne. Ska vi glida upp här. Vi ska sippa över kanterna, inte för högt. Nej. Där. Så vi får ihop benen också högt. Ordentligt. Mm. Håller du ihop tårna? Ja. Så drar du där. Ja. Hårt. Bra, så. Då har vi misstänkt bäckenfraktur. Lårbenet på vänster sida känns intakt. Inga synliga skador. På höger sida har vi konstaterat redan en misstänkt öppen fraktur då. Inget ytterligare. Okej, känns det instabilt där över låret också? Eller? Det känns instabilt över låret. Ja, vi kommer nog behöva sträcka det med en hare. Mm. Mm. Vi kan förbereda för det också. Tar vi fram haren. Vad är blodtrycket nu? Det kan vara smärtsamt. Hur går det med intubationen? Ja, han är väl sövd. Nej,
Ja. Har han fått något sötstillande? Ja, han är sövd och relaxerad. Hur har vi det med vätskor? Vad är det som har gått in hittills? Ännu ingen har gått in. Mm. Okej, vi behöver ge blod här. Vi kan ta hit blod, plasma enligt masstransfusionsprotokoll. Ja. Så, om någon kan lösa av mig här, ska vi titta på buken med fast? Det kan vi göra. Har vi infört vänster överarm, intraosseöst. Ingen perikardvätska. Det ser inte ut att vara någon... Ingen vätska kring höger njure. Eller bakom. Kopplar du på blodet innan? Perfekt. Ja, där ser inte jag någon vätska heller. Ingen vätska där. Tittar vi ner mot lilla bäckenet. Där har vi lite svarta områden här. Ser du det här? Ja, det ser ut att vara vätska i lilla bäckenet. Det är inte negativ fast i alla fall. Misstänkt fri vätska i lilla bäckenet. Ja. Yes. Första blodgård. Mycket bra. Då går vi igenom A, B, C en gång till. A, hur är det med luftvägen? Intuberad. Tubläget är bekräftat och jag ventilerar med 100% syrgas. Bra. B, saturationen är 95. Insufflera. Och en gång till. Det är bra liksidiga, bra andningsljud. Pulsen är 140 slag per minut. Blodtrycket är 90 systoliskt. Temp 35,3. Okej, hur mycket vätska har vi fått in? Första ringen har gått in och två ekons pågår. De första två. Då behöver vi ge plasma, vi behöver beställa mer blod. Mer blod. Den här patienten kommer förmodligen behöva tas till operation. Kan någon ringa och se om vi kan få komma till IV-salen? Det kan vara bra om vi får tag på en kärlkirurg också så att vi har standby. Jag fixar. Buken är fortfarande mjuk, något distenderad ner till. Vi har en misstänkt bäckenfraktur som är immobiliserad med samsling. Vi har också en misstänkt högersidig femurfraktur. Sträck är anlagt och blod pågår. Då. Tranexamsyra kan vara bra om vi ger också. Och fibrinogen. Några ytterligare förslag? Någonting som vi har missat här? Ja, jättebra. Vi ger Sinacef också 1,5 gram. Bra. Någon röntgen? Ja, vi tar en lunga om bäcken. Perfekt. Då kan ni komma in här. Ted, hur går det med operation? Hade de någon ledig sal? Ja. Det är klart efter röntgen här sen. Okay, det var då... bara att gå. Bra. Kommer jag ta en röntgenbild? Alla får gå ut nu. Då kan alla komma in igen. Ja. Okay, har vi övertryck på blodet? Ja. Jättebra. Sen ska vi nog sätta en tempkateter också, eller kan vi göra det på operation? Vi gör det på operation. Mycket bra. Så, då tar vi en bild till. Alla bra. Går ut igen. Då kan alla komma in igen. Ja, vi har ramen superior och inferior frakturer på båda sidor, vidning S i leden. Okej, då sammanfattar vi lite. Vi är nöjda med A efter intubation. B saturerar sig 95% och vi har inte hittat någonting konstigt luftvägarna hittills. När det gäller C så misstänker vi att patienten har en bäckenfraktur plus en öppen femurfraktur. Det är möjligt att det finns ytterligare något. Patienten är cirkulatoriskt instabil. Vi har gett flera ekons, ringer och patienten svarar inte på det.
Jag tror vi behöver ta oss till operation så fort som möjligt och fortsätta där. Vi har tagit bilder nu och då får vi nöja oss så. Så att ingen artärnål, inget annat utan full fart till operation. Nu packar vi ihop. Ja, vi kan ta ventilatorn igång, tack. Syrgasen är på. X2an, Vinod, kan du sträcka X2an över så vi får upp här? Vi tar volym från 500 ekdaler, 16 i frekvens, 100% syra. Titta, Vinod. Jag tror inte vi får fast den på grund av haren där nere, så vi får köra den vid sidledes. Ja. Vill du ansvara för medicinen? Jag tar dem. Jag kommer då. Ja, det är jättebra. Det är viktigt att vi kommer iväg nu. Artärnål och sånt får vi ta på operation. Ja. Ja, den loss. Tar du den? Jag tar och kör den. Ja, men. Magnus, du är nöjd där. Jag är nöjd här. Blodet är med. Blodet är med, vin och drog med. Här kommer papperna. Då ska vi till IV-salen. Jag kan ringa och meddela IVA att de får en patient efteråt också. Jättebra. Mycket lärorikt. Vi tackar Uppsala här. Följ nu de här länkarna till de övriga filmerna.